Sankt Sigfrids folkhögskola ligger på Kronoberg strax utanför Växjö. Här går 150 elever, varav ungefär hälften bor på skolans internat. Vad är det som är bra med Sankt Sigfrids folkhögskola? Ja, det är schysst ställe, schysst folk, bra lärare. Det är en trevlig skola rent allmänt. Jag vet faktiskt inte riktigt. Det känns lite hemma. Kapellet är fint. Och det är trevliga människor. Ja, det är en skola där man kan träffa många intressanta människor och utvecklas som person. Här finns kurser av väldigt skilda slag. Konst kan man studera i antingen ett eller två år. I schemat ingår kroki, keramik, akvarell, teckning och bildhistoria. Här finns också allmänna kurser på tre olika nivåer. Där kan man komplettera sina gymnasiestudier. Här finns även Sverigekursen som är en grundkurs i svenska för invandrare. Eftersom Svenska kyrkan är skolans huvudman finns det en Svenska kyrkans grundkurs på en termin. Det är en kurs som är obligatorisk för de som ska studera teologi på universitetet. Skolan har också en journalistikkurs där de flesta medieformerna läses ut. Till exempel foto, film, radio och skriven journalistik. Skolans musiklinje drar elever från hela Sverige. Inriktningarna är klassisk, jazz, komposition och rytmik. Det finns mycket tid att fördjupa sig i sitt instrument. Man ska komma hit och studera för att det är en liten skola med få elever, många lärare, mycket personal. Man blir sedd. Det är väldigt svårt att kunna komma undan och inte bli sedd på det här stället. Och på så sätt så kan man få hjälp att komma framåt i livet på ett bra sätt, tror jag. På ett helt annat sätt än på stora skolor. Det är många som klarar sig bra på stora skolor, gymnasier och så också. Men det finns många som blommar ut mycket mer på folkhögskolan. Vår skola ligger bra till, nära stan, men ändå på landet. Den har ett stort internat, en blandning av internat och externatelever, en blandning av kurser, åldrar, kulturer. Det är en sån här gigantisk mötesplats som inte är för stor, som man möter mängder av människor och mängder av bakgrunder och öden och historier och, som är väldigt spännande. Jag tror det är bättre med att lära språk och här i skolan. Det mer lektionen och jättebra lärare här och hela snälla med eleverna. Ja, som för mig som är vuxen här så är det ju en helt otrolig förmån att få börja studera så igen. Man får tid till det som är viktigt. Man stressas inte genom skoltiderna. Jag vet inte, det finns, jag skulle kunna lista 100 saker som är bra med skolan, men ja, det hinner vi inte med. Ja, att man får ganska mycket tid för sig själv. Just som eftersom att jag gör musik så vill jag öva mycket. Och det kan jag göra ifall jag vill. Men, och jag tycker faktiskt det är schysst att man kan, att det finns en idrottssal som är öppen så mycket. Så man kan vara där hur mycket man vill i princip och hålla på och idrotta och dra ihop saker och spela. Hur märker man av att skolan har en kristen profil? Jag tror att det är mer att det märks på det sättet att vi vill vara öppna för livsfrågor liksom. Att vi vill att här ska man få en chans att tänka efter vart man är på väg i livet och man får gärna sitta och prata om meningen med livet, och då finns vi där och
försöker bolla, finnas där som ett bollplank, svara på frågor också. Så jag tror att det är mer att, att det försöker, vi försöker ha en god atmosfär på skolan där alla ska trivas. Och sen så, så finns det ett kapell också som står där mitt på skolgården. Så man måste inte vara kristen för att gå här, om man ord? Det behöver man inte vara. Nej, men man får vara vad man vill. Men man får vara vad man vill när man går här.